Anna har ett eget företag. Förra året ökade vinsten med 50%. Vi tar den. Så från 100% ökade med 50%. Då är det 150%. Och förändringsfaktor är 1,5. I år minskade vinsten med 50%. Så det minskade i år med 50%. Så har vi 50%. Då är det 0,5. Så om vi tar totalen då, totala förändringen, förändringsfaktor menade jag, 1,5 multiplicerar med 0,5. Så har vi 5, 25 då, det är 7, 0,75. Så om från 100 subtraherar 0,75 eller 75%. Så har vi 25%. Det betyder att det har minskning med 25%. Så det är mindre vinst hon har nu jämfört med 2 år sedan.